Måndagsklipp, det vart ingen fredagsklipp. Men nu har vi fått en filmare från Enköping. Charlie Hedstad är här och sköter det hela. Och för dig ska jag fan skälla på inför publik idag. Jävla pajas. Vad är du gnällde på mig på tv igår. Nu får du utveckla. Jag har inte sett det själv. Jag hörde att du sa att jag skulle ha kört annat med Sir Henry Hill. Det har nått det ryktet. Ja. Ja, men jag tyckte du skulle faktiskt kört framåt ledningen där. När Sorkuse satt bakom. Jag vet ju själv enkelt att köra upp. Jag tror inte jag hade fått ledningen. Hur tror du man kände sig efter tre spetsare där? Man hade kört Eldvin, Torska, Luxon, Torska, Time Machine. Tror man kastar sig... Det var inte självförtroende nog där. Nej, kanske inte var. Och det kan ju du ta och analysera i tv. Ni sitter där och babblar på bara. Jag tror att ni ska få några rubriker. Nej. Men jag måste säga det jag tycker. Absolut, det ska du göra. Men det, jag säger vad jag tycker. Ja, det hör jag. Det är ett jävla kacke. Men. Nej, hästen. Hästen gick riktigt, riktigt bra. Sen skiter bra. Vi vad jag säger. Hur du nej, vi ska ha hög nivå. Vi har konstruktiva samtal. Det här var veckans konstruktiva. Nej, veckans konstruktiva, det ska jag lägga ner. Ja, jag träffade Petter Johansson på Färjestad. I alla fall han som är chef och över hela travsporten. ST-sportchef alltså. Frågade vad han tyckte om veckans konstruktiva. Det hade han aldrig tittat på överhuvudtaget, sa han. Så det känns som att... Tappar du geisten? Nej, inte geisten, men det är han som har all makt och jag tror inte att vi kan påverka så mycket. Ja, jag är inte tillräckligt stort namn för att kunna påverka dem där uppe i huset. Men jag vet ju att du har haft bra genomslagskraft. Det är bra som har lyssnat på dig. Ja, jag kan ta lite då och då, men ja, det känns ju lite segt. Jag tycker jag har lagt rätt mycket tid på det här och jag vet att jag vill sporten väl. Och om inte sportchefen ens tittar på det, då är det skit samma. Va? Ja. Ja, men det kan bli någon ny käftsmäll någon dag. Det kan det bli. Det kommer. Ja, okay. Det behöver ni inte oroa. Ja, men vi tar ingen idag i alla fall. Då kanske kommer den nästa vecka. Ja, hästarna i veckan som har varit, det måste jag fusklapp på. Championship-seger på... Den var riktigt, riktigt häftig. Den verkar ju handbromsen här släpp på. Så ska ut nästa vecka på onsdagen på Valla. Ett lärningslopp där. Sen hade vi Ebony med trea i årsdebuten, fin där. Wiscount riktigt fin tvåa på V75 i fredags. Och sen hade vi ju Global Up från trea, Raymond Deckers trea. De gick okej bägge två, så Sir Henry var ju bra. Så att det som komma skall nu, det är väldigt lugn vecka. Sen är det lunch, fredag Örebro, dit åker jag. Oskar åker till Bollnäs på kvällen. Sen är det Valla tre stycken på lördagen och där har vi Jetset och Rocky vinner på V7. Ska du varna för någon? Startlistan har inte ens kommit i detta nu. Det vore coolt om du varnar för någon innan spår och allting. Det ska bli spännande med Jetset. Jag tror att hon har blivit rätt härdad nere i Frankrike. Så blir det bike på henne och lite barfota och allt möjligt. Sånt där som ni gillar på tv, det är det när ni kacklar. Den där kameramannen vet inte vad han ska ta vägen av upphetsning. Nej, nu fick han första tipsen här. Nej, men det kan bli lite barfota bike där. Sen har vi ju, på söndag hade vi otroligt mycket anmält till Rom, men startlistorna kommer imorgon. Många gröna bussar har du? Ja, det måste bli två gröna bussar. Vi ska kvala lite hästar. Kul att kvala för treåringarna nu. Men veckans roligaste start går vi tillbaks till. Det kan bli Apollon de Cassy på lördag på Vincennes. Frank Nivarda tackar jag där. Han har perfekt lopp. Barfota blir det på honom och spännande lopp alltså. Så att mycket som är på gång. Ja, är det någonting du vill... Har du sett några roliga hästar i helgen? Ja, har varit på trav. Vi tar lördagen då. Eller söndagen. Månprinsen AM var ju fantastiskt fin. Det var väl inte. Han slog ju mig. Det var inte så jävla roligt. Det var fantastiskt fin. Okay, fast man slog dig. Och, jag måste hålla med om att det var bra. Det är tyvärr en annan som slog dig också. Global Satisfactions intryck i V75-5 i söndags. Det var inte att leka med. Nej, de var fina. Men vet du vad jag längtar till? Nej. Och din bedravet? Nej, jag blir pensionär. Ja, tänk, då börjar man köra lika coolt som Strömberg. Ja, sen han var pensionär, han har ju bara kört som en gud. 3 V70 gulddivisionssegrar. Han bara leker med Catch Driver Eliten just nu. Ja, de släppte ut den där, han bara lekte sig runt. Men kan inte du kritisera mig där då? För vad? Ja, det rankar rätt lågt. Han har rankat 4, vad heter John Backlund, ägare till Piraten. Ja, det skickar Jörgen en film på. Han var njöt rätt bra fråga. Fråga Fernlund om han rankar Piraten. Ja, men det är ju att ta i det här. Absolut, absolut. Men så kul. Mycket. För Hans liksom att så här, provköra Piraten själv och kör på det viset. Alltså. Det har varit lysande styrningar och lysande resultat. Som prickfritt. Ja, bara smasha in dem. Kan han smasha den i Olympetravet då? Det kan han säkert.
om inte jag dyker upp med någon SC-rockar, men... Nu får du säga. Nej. Här håller vi tittarna på halster. Kom tillbaka om någon vecka får ni veta. Ja, vi kanske tar ut Odin Tabak i Olympiatravet. Skulle han duga där? Ja, det står lite försprång. Nu kommer mannen ännu mer euforisk. Ja, nej, men vi tar rundar av det här. Och jag önskar er en fortsatt trevlig vår. För våren har börjat komma hit nu och hästarna njuter ute i solen och börjar tappa vinterpälsen, så då blir det fart på dem. Den här takrakan vi har bakom oss, den var trevlig idag. Den var bra idag, utan den hade vi inte kunnat träna. Tack takrakan, tack publiken för att ni orkar se på Patrik. Den får ni väl nog av på helgen. Hej då från Team Westerholm TV. Hej då.